De är unga, skoningslösa och redo att dö för sin sak. Ja, mord, utpressningar och hot. Det var en grupp unga män som kallar sig för Dutzpatrullen håller på med. Och Enligt polisen har de som affärsidé att ta emot uppdrag att mörda mot betalning. Det kriminella gänget Dödspatrullen bildades för fem år sedan efter en konflikt mellan ett kompisgäng från nordvästra Stockholm eskalerat och de tidigare vännerna blev till bitra fiender och två gäng bildades istället, Dödspatrullen och Shottaz. Ursprungskonflikten mellan Dödspatrullen och Shottaz går tillbaka till två mord dagarna efter varandra och ett rån mot Forex växlingskontor i Täby 2015. Gruppen splittrades i två läger och sedan dess har konflikten bara eskalerat. Kärnan i Dödspatrullen består av ett fåtal unga män födda 1996 och 1997 och är vänner sedan barndomen. Men runt om finns ett större nätverk. Dödspatrullen är fällda för hundratals brott. Bland annat handlar det om grova vapenbrott och grovt narkotikabrott och flertalet olösta mord och mordförsök inom gängen kan kopplas till Dödspatrullen och skottas. Det eskalerade våldet har fått polisen att använda kod röd. En signal för en aktiv, våldsam gängkonflikt.